Om vi bortser från den temporära börsuppgången nu, så är det ju ingen nyhet att det har blivit, och förmodligen kommer bli svårare och svårare för hushållen att liksom hänga med i den här kostnadsuppgången. Och bekämpningsmedlet, aka räntehöjningarna, gör det såklart inte lättare för våra kära svenska hushåll heller, även om det såklart är ett nödvändigt ont. Vi som människor är liksom rekordhögt belånade. Vi har löneökningar som i bästa fall är hälften av inflationen. Att liksom försöka hålla sig fast vid gamla spenderarvanor är nästan helt omöjligt utan extrem smärta i investeringshjärtat. Men det finns vägar runt det här, och idag, eller ikväll, ska jag ge er tre tydliga exempel på det här. Som givetvis i allra högsta grad både har att göra med titeln och Miami här i bakgrunden. Det finns så sjukt mycket att hämta när det kommer till att bli duktig på att bygga verksamheter. Oavsett om man vill göra det på heltid eller inte. Och då vore det fett kul om du som tittar kan få lite inspiration och börja gasa på själv också, så att vi liksom kan lära oss och dela med oss av erfarenheter under tiden vi växer. Se det här som en typ av miniserie i entreprenörskap. Om ni gillar den här typen av video. Subscribe. Remember to subscribe. Subscribe. Please subscribe. Tillbaka till Miami. Tell me why. Hard times creates tough men, sägs det. Och i dessa tider, under nuvarande och kommande ekonomiska svårigheter, så får vi göra det vi kan för att dra nytta av situationen. Lära oss nya viktiga verktyg och liksom forma nya vanor. Och med verktyg och nya vanor så syftar jag självklart framförallt på nya sätt att tjäna pengar på, för att vara smart som bara fan med sina kostnader. Prioritetsnivån när det kommer till att anstränga sig kommer för de allra flesta nu att behöva skruvas upp. I'm here for you. Blås den också. Att starta ett företag innebär såklart arbete. Ingen närmare förklaring behövs där, tror jag. Men i princip obegränsad uppsida och sjukt bra möjligheter till att optimera sina kostnader, inte bara när det kommer till skatt. No brainer, om man frågar mig. En ingen hjärnare. Kan man bara starta ett företag utan någon form av plan? Kan man ju, men risken finns såklart att det blir lite grötigt. När jag pluggade så fick vi göra 20-sidiga affärsplaner och extremt djupgående strategier. Riktigt så mustigt behöver det inte vara. Dessutom fick det mig då att känna att fan, det är rätt så mäckigt det här med att starta företag. Jag kanske ska vänta. Fel. False. Mitt första bolag, Felix Nordqvist AB, det startades med rätt så öppen vision, kan man säga. Både fastigheter, trading om jag inte missminner mig, och sociala medier av olika slag i bolagsbeskrivningen. För en vanlig dödlig att ha råd att åka till typ Miami och Vegas och olika ställen och titta på lägenheter och spela in videos som jag gjort i år, så svider det ju rätt så ordentligt i plånboken. Istället för att gå lös privat och bränna alla pengar som man skulle kunna använda för att typ snittat in sig i olika typer av investeringstillgångar, så kan man göra det i bolagsform. I mitt fall så betyder det här att jag kan dra av egentligen både flyg, boende, mat och allting, för att helt enkelt åka utomlands. Jag jobbar givetvis typ konstant, men det är det som är hela poängen. Nytta med nöje. That's about it. Avsikten med den här videon, precis som avsikten med att starta ett företag, ska ju inte vara inte göra någonting. Oh, jäklar! Vad motiverad jag blir, inte bara av att faktiskt åka utomlands, men också veta att jag alltid har möjlighet att göra det. Jag får helt sjukt mycket gjort under de här perioderna. Och kan jag ovanpå det dessutom få några av er motiverade att försöka jaga något liknande, fan vad glad jag blir. Jag tänkte säga att jag är på arbetsläger, men det uttrycket har ett visst historiskt trauma inrotat sig, tror jag. Ingenting man kanske ska säga i tullen när man åker in till USA heller, även om allt jag gör här är lagligt. I dagsläget så behöver du 25 000 kronor för att öppna ett företagskonto hos en bank, som du måste ha när du startar ett aktiebolag. De här 25 000 kronorna är ingenting som liksom försvinner eller går upp i rök, utan de ligger fint och väntar på dig sen när banken öppnat ditt företagskonto. Har du inga 25 000, starta en egen firma. Det du behöver betala, både när det kommer till aktiebolag och enskild firma, det är vad det liksom kostar att starta upp bolaget hos Bolagsverket. Någon tusenlapp typ? Det du egentligen behöver, och det som förmodligen är bristvaran hos de allra flesta, det är tid, tålamodet att ta tag och lära sig den här processen, som är rätt enkel. Och såklart att marinera fram en idé. Tips kommer alldeles strax. Och notera att idén absolut inte behöver vara så speciellt komplicerad till en början. Banken och Bolagsverket kräver ofta en beskrivning för att du ska få starta upp bolaget. Men min uppfattning hittills är att de skiter lite i detaljerna, så länge du liksom inte behöver låna pengar för att starta eller påbörja en lite mer fishy verksamhet, så att säga. Så okej, och starta ett bolag är enkelt. Men vad ska man hitta på för någonting då? Jag ger er tre spår här, så får ni välja själva vilken väg ni vill påbörja först. Nummer ett, kolla igenom ditt hobby slash intresseartilleri. Har du någon specifik skill eller någon typ av talang som du skulle vilja testa utveckla till en verksamhet? Eller finns det någonting där ute som du skulle vilja lära dig för att sen kunna tjäna pengar på? Jag tror att det senare kanske är snäppet viktigare på sikt. Om du är sugen på att bli en bra mäklare eller bilförsäljare eller någonting i den stilen, och typ göra content runt dina deals som typ Enes eller Ryan Serhant, vilket jag kan tänka mig att många skulle tycka vara
ganska nice. Då får man liksom gå bakvägen. Vad behöver du för skills? Eventuella utbildningar, kontakter, utrustning, erfarenheter för att ta dig dit. Kanske är det en svinbra start i det här fallet att lära sig att göra ruggigt fina TikToks. Kontakta olika redan befintliga mäklare eller personer som du ser upp till. För helt enkelt erbjuda dig att skapa content åt dem. På så sätt både skaffa kontakter i relevant industri och kunna starta ett företag med en hyfsat tydlig målbild. Skitbra start. Nummer två, den lite mer klassiska vägen. Gör en analys över vad folk behöver hjälp med. Och det behöver absolut inte vara någon form av ny uppfinning här. Det viktigaste är att det är någonting du tror kan paketeras och säljas helt enkelt. Det kan vara säsongsbaserat, det kan vara digitalt, manuellt eller både och. Kan du typ filma och göra tutorials för 100 olika fotbollsfinter? Sälja till några Facebook-vänner och lägga pengarna som kommer in på annonsering. Skotta snö, gör en kurs i fotografering. One on one, vägleda folk genom vinterdepressioner. Fysiskt, hand i hand. On a good day, you can catch over 100 pounds of shrimp. Jag hade tänkt göra en video där jag testar jobba på Uber Eats och typ Fodora och se vilken som genererar bäst intäkter. Kanske är helt irrelevant vant i det här, men fritt fram och sno den idén. Däremot så vet man ju aldrig. När man testar nya grejer eller öppnar nya portar på det här sättet, så lär man sig och upptäcker ofta en jävla massa spännande saker. Kartlägg vad folk behöver och kom ihåg att det absolut inte behöver vara en sprillans ny idé. Långt ifrån alla stora feta företag med tillhörande entreprenörer var pionjärer i det de gjorde. Tvärtom. Man tar en produkt eller en tjänst och så filar man till den på ett nytänkande sätt och efter det så säljer man skiten ur den. Nummer tre. Det finns garanterat likasinnade människor i din omgivning som förmodligen både vill och kommer behöva anstränga sig lite mer på jobb- och entreprenörsfronten framöver. Hitta dem och börja brainstorma idéer med varandra. Jag har några gamla pluggkompisar som helt plötsligt en vacker dag på jobbet kom på att fan, varför är jag anställd för? Jag kan ju lika gärna göra det här som konsult och få hela kakan själv. Och vips så är man egen och kan kalla sig entreprenör. Men Felix, tänk om det skiter sig. Statistiskt sett så borde det skita sig. Men då har du testat ett spår, kan stryka det från listan och påbörja nästa. Problemet är om man väntar för länge med att ta första steget. Man lär sig så fruktansvärt mycket mer på att bara börja. Och for the record, kom ihåg att bolagsbeskrivningen faktiskt går att ändra också. Och det är helt okej att lära sig allt sånt här eftersom. Och trots att man kanske inte kan tro det så finns det hur mycket gratis hjälp som helst att få från både Bolagsverket men kanske framförallt Skatteverket. De kan fan allt, det är bara ringa. Eller så pratar man med mig bara, men det är inte gratis kan jag hjälpa. Eller om du redan har lite cash på fickan. Kanske kan du gå in i ett bolag som redan finns. Köpa in dig och få lite equity i bolaget och erbjuda en skill som du redan har. Opportunities are endless, som man säger här i America. Well, time to round up a mob. Jag har några spännande projekt som ligger och pyr lite nu som jag ser fram emot att dela med YouTube-familjen. Så uppskattar ni den här typen av innehåll. Don't forget to like, comment and subscribe. Så jag är säker på att ni också vill bli bättre på att lära sig hur man håller sig långt borta från fattigdom. Eller bara komma igång lite försiktigt och känna på vattnet utanför det klassiska hamsterhjulet. Ha det bäst så länge hörni. Ciao!